Ja, den är ju ganska späckad. Det blev ingen lunch idag, men det är det värt. Här är ju bra tillgång på det vi letar efter i form av service providers. Och eftersom vi har valt antikroppskandidat nu, så är vi ute efter tillverkare av antikroppen. Och det är framförallt de vi fokuserar på att träffa. Ja, när det gäller service providers och de som ska tillverka, så är det ju kanske bakgrundshistoriken. Var står vi nu? Och sen måste man väl också få dem att inse att det här är ingenting som man kan lalla med, utan det måste gå undan. När vi väl kör igång så vill vi att det ska vara fart på galoscherna. Men sen träffar vi ju även investerare. Och då är det ju viktigt att visa att vi följer tidsplanen. Vi ökar vår kunskap. Vi kan mer om mode of action. Ja, vi är ju lite med onoterat bolag än så länge, så jag kan ju berätta precis vad vi håller på med. Men ett intressant bolag som vi har träffat är ju investerarbolag som heter Novo Seeds, som tillhör Novo Holdings. De har vi träffat, och det finns en historisk bakgrund till det, för att Novo Seeds var faktiskt med och sponsrade Lipum med en så kallad pre-seed grant redan år 2012. Pengar som bolaget förvaltade väl, omsatte i olika modeller och fick ytterligare bevis för att vi har ett unikt target för behandling av kroniska och inflammatoriska sjukdomar. Och det är klart att då är det ju, vore det ju läge om de var med och också investerade i bolaget, men det är ju en bit kvar. Jag hoppas att vi ska lyckas med det.